All right, då får vi hoppas att jag hörs. Men nu har klockan slagit 09.00 och vi får säga hej och varmt välkomna till alla till Statcons användarträff 2024. Jag heter Claes och jobbar på försäljningsavdelningen för Statcon. Och mina kollegor Kent och Isak på support och utveckling är med idag. Så jag tänkte bara presentera här och släppa över bollen till Kent. Ja, välkomna alla. Kort agenda. Vi kommer att börja med att kika lite grann på nyheterna i 2024.1 som är någon vecka gammal. I den rubriken så finns det också lite från någon nyhet sen förra träffen vi hade plus lite tips och tricks som vi kan lyfta som tidigare har varit framme men som tål att upprepas. Lite grann om inställningar för tvärsnitt, hur man kan autospara och hantera backupper. Lite nyheter kring extra lasterna. Lite grann om interaktiva funktioner i samband med lastöverföring och lite genvägar där. Elementstabilitet. Vi får lite frågor om hur det fungerar så vi ska ta en dragning där. Sen gränsvärden för deformation gäller ju kanske i det här fallet just mest trä eftersom trä har en momentan deformation och en krypdeformation. Och nu kan vi validera mot båda de två om vi önskar så. Sen kommer Claes att ta över, nej vad säger jag, Isak och ta över lite grann. Och prata om, ja det var gränsvärden, upplag, lite grann om rapporter och alternativ. Alltså vi kan ha olika inställningar för vår dimensionering. Sen kommer jag halka in lite grann på slutet och prata om stödlinjer och redigera punktpolygoner. Båda de två handlar ju kanske mest om connections. Det är där man har mest nytta av det. Det finns, stödlinjer finns i Postobim men där har man inte lika mycket nytta av dem. Och så rundar jag av lite grann med ett litet kort informationspass om Eurocode 2. Den nya uppdateringen av Eurocode. Men med det sagt så drar jag igång en liten, kommer köra först lite PowerPoint-grejer och sen när de är över då kör vi en snabb demo i Statcon så ni får se hur det ser ut även där. Så då ska vi se om jag kan köra den där då, tänkte jag. Jo, en nyhet som vi har i 2024 är att man kan kontrollera elementkontakt utan att det för den skull är en lastöverföring. Man kan alltså under sin punktlast så kan man tala om att jag vill kontrollera kontakttryck från den här punktlasten. Det kan ju vara så att det kommer från någonting som har en kontaktyta som vi vill kontrollera. Och då kan man bocka i rutan för kontakttryck och ange den kontaktlängd som den ytan har. Det här ska ju inte då misstolkas för en plåt utan det här, den här gråa grejen här är mer en visualisering av själva ytan. Och det vi anger det är kontaktlängden. Sen är y-värdet är alltså det som finns tillgängligt. Det vill säga materialets tjocklek om man nu kan säga så. Efter genomförd analys så får man ju precis på samma sätt som det skulle se ut om det hade varit en lastöverföring så får man en indikation på kontakttrycket och man får veta i resultatpanelen vad man har för nyttjandegrad och vart det är och så vidare som ni är vana och man får även se att det kommer ifrån punktlast och då är det ju för att jag har döpt just den här punktlasten till punktlast hade det stått badkar eller någonting så hade det stått badkar i den där textfältet. Sen har vi också ändrat presentationen av kontakt, alltså vad som behövs för att man ska klara kontakttrycket vid upplag. Förut har vi alltid redovisat vad som krävs i effektiv upplagslängd. Men i den så finns det
ett inbakat tillägg till den fysiska kontaktlängden som är lite olika beroende på vart man befinner sig. Men i normalfallet så är det 30 mm som man får lägga till på varje sida om den fysiska kontakten. Och när vi har redovisat den effektiva kontaktlängd som behövs så har man ju som användare varit tvungen att räkna om det värdet till det fysiska för att man ska kunna knappa in och kontrollera. Nu redovisar vi den nödvändiga kontaktlängden. Så om jag har kört en dimensionering utan att ha sagt att jag vill kontrollera upplaget specifikt, så får jag veta om för att jag ska klara mig här så behöver jag ha en fysisk kontaktlängd på 117. Här hade det ju stått förut och LF, då hade det varit 117 plus 30 plus 30. Så de har varit tvungna att räkna om det till den här kontakten. Så nu vet man att 117 är det. Så går jag in då i precis det fallet och anger 117, så får jag ju ett resultat som är i närheten av 100%. Så det hoppas vi hjälper lite grann i det läget, så man slipper manuellt räkna bort de här tilläggsvärdena. Sen i Sverige så har vi ju ett alternativ för kontakttryck som finns i EKS:en. För er som inte använder svensk norm så är EKS:en den nationella anpassningen till Eurocod som gäller i Sverige. Och där finns det ett allmänt råd att man kan använda sig av, det blir ju i princip ett bruksgränskontroll här. Man räknar alltså med, man räknar inte med K-mod och man räknar inte med gamma M, utan man räknar egentligen med det karaktäristiska värdet. Men det har varit sedan EKS, det är väl 3-4 år som det har varit, och då har det här varit default i Statcon och man har inte kunnat ändra det heller och räkna på den gamla eller den Eurocode-metoden även om man hade velat det. Men det har vi öppnat upp för, så att nu kan man under alternativen som Isak ska visa senare lite grann, så kan man välja hur man vill räkna tryckvinkel rätt fibrer, om man vill räkna enligt Eurocode eller EKS, där EKS-metoden är den som gäller om du inte själv går in och säger att du vill räkna enligt Eurocode. Och det här gäller ju då som sagt i Sverige. Norge har ju andra alternativlösningar. De har ju sin rapport 86 eller vad den heter som de kan välja på. Men där har man alltid kunnat välja vilken metod man vill köra. Sen har vi gjort en funktion där man kan lite enklare hitta max- och minvärden för exempelvis moment. Om jag är och studerar ett resultat så kan jag med de här plus- och minusknapparna hitta snabbt vart jag har mitt vertex egentligen, eller vart jag har mina maxvärden respektive minvärden. Då får jag, när jag klickar på de där små knapparna, så får jag dels positionen och dels lastfallet där det inträffar. Och då får man ju tänka lite grann på att tecknen är ju ett negativt moment är på undersidan av balken och ett positivt moment är på översidan. Så i det här fallet så söker jag det minimala momentet, och det är ju egentligen det största då i värde betraktat. Och sen har vi där då, om jag klickar på plustangenten, så hamnar jag på den position som har det största positiva momentet. Och då ser vi att här har vi ju olika positioner och olika lastfall. Men istället för att man ska själv fundera ut vart det där kan vara, så kan man här ganska snabbt hitta igen. Och det gäller även för deformationer och tvärkraft och normalkraft i förekommande fall. Sen har vi ändrat in dataformatet på snedställningen. Här hade vi förut att man skrev en vinkel, och det kanske inte var det fiffigaste. Så att vi har nu ändrat det till det som är kanske mer vedertaget, att man sätter in ett deltavärde. Så man säger att jag har en snedställning på L genom 800 eller vad det kan vara. Och det ger en vinkel, men då behöver vi inte räkna ut den på samma sätt som vi har behövt göra förut. Vi har fått en del synpunkter på det, så det hoppas vi att ni gillar i förekommande fall. Sen har vi en liten specialfunktion som gäller, har man post och beam och connections, så kan man från en simulerad takstol
skapa sig en knutpunkt. Och det huvudsyftet här är kanske för att ge lite grann som en utbildnings eller ett stöd för det här med vilka tecken som tvärkraften framför allt får. Men även normalkraft, men den är mer vedertagen. Tvärkraften är lite så här, är den plus eller minus? Det är inte alltid så givet. Det beror lite grann på vilken riktning som elementet har i sin ursprungliga modell och vilka definitioner som gäller för den analysmotor som har kört den analysen. Men för att man ska kunna få någon typ av hjälp att se så har vi gjort det här, och det kan även finnas andra syften att man kan ha det direkt. Men man skapar alltså en takstol, en simulerad köranalysen, och så markerar man en knutpunkt som man vill skapa ett förband på, och så väljer man skapa förband. Så där, det här har vi då kört en takstol. Vi har markerat den här knutpunkten och vi får upp menyn skapa förband. Så skapas det en knutpunkt som läggs till i projektträdet, som har då fått en massa lastfall och krafter från den körda analysen. Och så kan man jobba vidare med den knutpunkten och få ett resultat. Det kanske är sällan det funkar liksom rakt av med geometrin och så, men man får i alla fall, man kan i alla fall se hur det skulle kunna se ut i en knutpunkt som är i balans och fungerar. Kommer lite grann på lite äldre nyheter då, men 2023.2, så förutom att vi uppdaterade den finska nationella anpassningen, så la vi också in båda metoderna för interaktion i stålanalysen. Metod A och metod B. Och det, vilken metod man vill köra, det väljer man i alternativen. Och man kan även i inställningarna tala om vilken metod som man vill använda. Det står också ofta i ETA vilken metod som är den som man bör köra i respektive land. Och defaulten hämtas ju från det då, så att säga. Så det är när man vill göra avsteg från det som man väljer här. Sen har vi satt in att, som jag sa tidigare, eller i agendan där, att vi kan validera momentana deformationer och totala deformationer. Förut har vi alltid tittat på totaldeformationen. Men på träsidan så består ju den totala deformationen av den momentana och en krypdeformation. Och ibland så kanske man vill validera inte bara den totala utan även den momentana. Och det kan man nu göra i Statcon. Man kan få upp båda deformationerna i grafen om man önskar så. Och det gör man genom att i diagrampanelen tända upp den lampan som har att göra med det. När man tänder upp den lampan så får man också med sig den momentana deformationen i resultatpanelen. Så då kan man snabbt titta där om man vill validera mot det också. Man kan även sätta upp det här, kommer Isak att visa lite grann mer sen, men man kan sätta upp gränsvärden även för den momentana deformationen så att man får en sån här liten boll även för den momentana deformationen. Så att man får lite visuell feedback på om det funkar eller inte. Tips och tricks. Lite allmänt. Projektvyn. Finns det lite grejer som, har man inte upptäckt det så kan det vara ganska bekvämt att veta att den här knappen innebär att man scrollar eller man aktiverar och visar den aktuella konstruktionen. Har man ett stort projekt så kanske man har rullat iväg så att man inte ser här i sin trädstruktur vart någonstans den aktuella konstruktionen befinner sig. Det kanske inte är någon som är markerad av det jag ser. Då kan jag snabbt klicka på den där knappen för att hoppa så att trädvyn hoppar till den konstruktionen som faktiskt visas. Sen kan man vandra i historiken och det innebär att här kan jag
gå framåt och bakåt mellan de konstruktioner som jag har nyligen besökt. Så om jag i det här fallet skulle hoppa från golvbjälke till barkkarport och sen vidare till balkongbjälke lång, så kan jag med de där knapparna hoppa tillbaks i den sekvensen. Och det kan ju vara om man jobbar med någon lastöverföring och så går man in i den ena, det ena elementet, och så vill man gå till det andra och så bara var fasen var den egentligen i min trädstruktur. Då kan det vara lite fiffigt att prova den där, för då hoppar den liksom i historiken. Sen finns det olika, det är inte alla som har sett det, men det finns olika sätt att presentera den här projektvyn. Den absolut vanligaste, det är den vi ser här uppe, det är när vi ser våra balkar och pelare. Men den har några olika sätt att visa sig, och ett sätt som kan vara ganska bra, det är när man, om man vill titta på och öppna kanske någon bild eller någon Excel-fil eller någonting som man har i sin projektmapp. För väljer man alternativet att visa projektmapp på disk, då får man upp de filer som ligger på samma ställe där projektfilen ligger. Och sen kan man då välja att öppna någon av de här filerna, och då öppnas ju den externt. Om jag till exempel skulle öppna kalkyl XLS-filen, så drar den igång Excel exempelvis, eller underlag där skulle dra igång Word. Så finns det möjlighet att ställa in vilka filändelser man vill visa. Det är ju inte säkert att man vill visa allt. En del saker kanske man vill filtrera bort, och då kan man välja i den här, på den här knappen med dokumentet här, så kan man kryssa i och ur vilka filtyper man önskar använda eller som ska synas. Autotext är någonting också som vi vill lyfta lite extra. Och det innebär att man kan haka på information till texten i trädet som kan vara ganska matnyttig. Till exempel vilken profil det gäller. Då kan man säga att ja, men om jag döper min konstruktion, som i det här fallet till takås, så kan jag säga åt autotexten att automatiskt fortsätta med tvärsnittet exempelvis. För då ser man i trädstrukturen inte bara vad den heter, utan även vad den är, vad den, om den är en stålbalk eller träbalk eller limträ eller vad den är. Vi ser att en del skriver in det i namnet på elementet, och det är lite jobbigt ifall man då byter tvärsnitt, och stämmer ju kanske inte namnet, och så blir det lite trixigt med det. Men vill man ha med det, då är ju alternativet absolut att använda sig av de här autotexterna, och då finns det 5 stycken olika nyckelord man kan peta in. I det här fallet ser vi till vänster, då har jag valt att ta med profil. Och för takåsen då, så är det ju takås, det är ju då namnet som jag har angivit, och sen blir det då, får man komma ihåg kanske att peta in ett mellanslag där så att man inte skriver ihop siffrorna eller bokstäverna, och så får man med sig profilen och vad den är utgjord av. Till höger har vi klistrat på lite mer grejer, man kan ta med längd och volym och vikt exempelvis. Så den kan man använda sig av om man vill. Det absolut vanligaste och kanske mest relevanta är ju själva profilen som man får med sig tvärsnittet. Ser då ut så där i trädet. Sen kan man ju då välja att ha det här som standard och så vidare. Det finns lite inställningar man kan göra till det här. Om man ska tilldela det till alla konstruktioner eller om det man vill ha på vissa. Profiler. Det har vi visat förut också, men det tål att upprepas. Det är ju att man kan ställa in visningslager. Ni som jobbar mycket med CAD-program vet ju att det finns lager som man kan tända och släcka saker. Och det finns också i StatCon. Och här kan vi då kryssa i lampor och släcka och tända och ha oss. Och sen om vi har någon sån profil som vi känner att ja, men den här kanske jag skulle vilja kunna återanvända och bara växla emellan, så kan man spara sitt urval som en profil. I det här fallet så de 3 översta här, StatCon Default, den finns alltid, och det är den vi liksom föreslår och den som är kanske mest relevant. Sen finns det då 2 stycken snabba att tända allt och dölja allt. Sen de här andra stjärnorna här, det är alltså profiler som jag har skapat som jag vill använda mig av. Fördelen med det är att då är det bara att välja någon av de profilerna, så tänds och släcks lamporna
automatiskt utifrån urvalet som jag hade gjort i just den profilen. Då slipper man hålla på och komma ihåg vilka objekt det var jag tände och släckte förra gången för att det blev det jag ville ha. Tycker man att det är så otroligt bra profil så att man vill ha den som sin favorit, så kan man klicka på den här stjärnan och favoritmarkera. Så har vi gjort ett urval som vi är nöjd med, så då sparar vi den, spara knappen, anger den något fiffigt namn, och sen om jag vill att den ska vara den, det schema eller den profil som alltid är den första när jag gör en ny konstruktion, då stjärnmarkerar jag den. Har jag ingen stjärnmarkering, då är det ju Statcom Default som blir liksom utgångsvisningsprofilen. Så det kan vara ganska bra. Och det här gäller ju då även för utskrifter. Så det är samma funktionalitet egentligen. Sen är det ju helt andra block så att säga. Men tanken med profiler, att man kan spara olika uppsättningar av urval, är densamma. Det var lite snabbt om nyheterna. Tänkte jag gå in lite grann på inställningar. Och den här kan vara ganska bra att veta. Min känsla är att det inte är så många som vet om det här. Men när man ska göra sina systeminställningar för mallar, så kan man använda en inställning där man sätter tvärsnitten per kategori. Och vad innebär det då? Jo, det är så här. Om jag har inställningen normal, då kan jag bara ge ett tvärsnitt för balk och ett tvärsnitt för pelare. Och det blir ju då så att oavsett om jag gör en avväxlingsbalk, en golvbjälke eller en takås eller vad jag nu gör under mappen balkar, så kommer alla de att få det tvärsnitt som jag har sagt gäller för balk. Och på samma sak, om jag gör en pelare så kommer det, eller en regel eller en pelare eller vad det nu är, så kommer den att ta tvärsnittet som är inställt för pelare. Och det är ju oftast inte så relevant, för en väggregel gör man ju sällan av en 115-115 limträ, utan där har man ju någonting annat. Så då måste man alltid gå in och peta om den där, och det är ju inte jättejobbigt, men när man gör inställningen per kategori så kan man alltså säga inställningen för balk finns kvar, men det gäller då bara för objektet, för mallen balk. Medans golvbjälken gäller för golvbjälke, avväxlingsbalk för avväxlingsbalk, takås för takås, och pelare eller väggregeln gäller för reglarna, och i övrigt är det pelare. Så här kan man ju då ha olika, så att man inte behöver ändra. Det är ju kanske inte så ofta du har en avväxlingsbalk av en masonit som är H200. Däremot är det en ganska, eller 220, men det är ju en ganska vanlig golvbjälke om man nu jobbar mycket med i-profiler. På samma sätt är ju en 45-220 C24 ganska vettig golvbjälke, men sällan en vettig avväxlingsbalk. Den kanske till och med avväxlingsbalken kanske man ofta har i stål. Så därför kan det vara lite fiffigt. Tjäna lite tid där att göra den där inställningen. Det är ingenting som är tvingande på något sätt. Informera bara om att den finns. Lite grann om lagring. Automatsparning finns det. Och den kan man välja lite olika inställningar på. Av är defaulten. Så man får aktivera den själv ifall man vill ha autodimensionering. Och då kan man välja att du sparar automatiskt varje gång du räknar. Då är det ju en ganska liten risk att saker och ting, då har man ett ganska fräscht fil hela tiden om du sparar varje gång du räknar. Sen kan det ju vara så att man har man autosparet igång och man räknar, så då blir det ju det som är sparat, även fast man kanske håller på med någonting som man egentligen inte ville spara. Så det får man ju vara lite uppmärksam på. Det gäller ju autospar i alla lägen. Att då sparas det ju faktiskt. Varje dimensionering är väl det jag skulle rekommendera att man har. Annars finns det de här tidsintervallerna man kan sätta upp också om man vill. Lagringsalternativ. Då finns det tre stycken alternativ, och de här behöver man egentligen inte peta i om man inte upplever problem. Att man har
Det gäller framförallt kanske om man sparar remote, alltså om du sparar på något nätverk någonstans och det är lite halvtaskig uppkoppling, då kan man välja någon av de under två här, att man först sparar lokalt på sin PC och sen kopierar man eller flyttar man filen till nätverksdisken. Då är det liten risk att man saboterar filen. Vad som kan hända ifall man sparar en fil till en nätverksdisk som är kanske lite taskigt uppkopplad, så kan själva filskrivningen bli korrupt och då får vi en fil som inte går att läsa alla gånger. Men använder man den här spara lokalt och flytta då, eller spara lokalt och kopiera. Fördelen med att spara lokalt och kopiera, det är att du dessutom får ha kvar en kopia lokalt på din PC. Så om det skulle bli något trassel på nätverksdisken så har du den även lokalt. Men då hamnar de ju på ett och samma ställe, så du väljer ju i det läget inte vart den hamnar, utan den hamnar under din lokala användarmapp tills vidare. Spara automatiskt behöver man inte gå in i inställningarna för att komma åt, utan det kan man ställa in ute i det normala programfönstret också. Under menyn spara automatiskt, då kan man välja stänga av eller hur man nu vill göra. Jag pratar om korrupt fil. Det har hänt ibland. Tack och lov är det inte speciellt ofta, men när det händer så är det lika frustrerande varje gång. Men det finns i StatCon en inbyggd backup som man med fördel kan använda. Det kan man ha annan nytta av också. Det behöver inte bara vara när det har varit något trassel. Utan det kan ju vara så att man har gjort ett projekt och så har man testat en grej och så känner man fasen också, det här blev inget bra. Jag skulle vilja vara tillbaka där jag var igår. Eller för en timme sedan eller när det nu var. Och då kan man gå in i den här backupen och hitta igen sitt projekt och hitta olika versioner av det aktuella projektet. Och det är alltså datum och tid som listas här under år, månad, datum och timme. Då kan man se vilka versioner som finns. Då kan man välja den version som kanske passar bäst med den tid som jag vill tillbaka till, så att säga. Lite resa i tiden. Men för att det ska funka så måste man ha satt upp en tidsgräns på hur länge vi ska spara backupfilerna. Och egentligen så man kan, det normala kanske är att man sparar ett år, men det finns alltså en backup-historik som är oändlig. Och det innebär att StatCon aldrig tar bort någon backup-fil, utan det får man sköta själv. Nackdelen med det är ju att mappen med backup-filer kan ju bli ganska stor. Det blir ganska många projektfiler som ligger där och spökar. Därför finns det en maxgräns på hur mycket plats den mappen får ta på disk. Och när man slår i taket på den ytan som man har tilldelat, då kommer StatCon inte att göra någonting annat än att varna dig och säga, du, gå in i mappen och ta bort lite grann. För då kanske det är så att du har ett projekt som har 100 kopior och du kanske inte behöver ha alla kopior kvar, utan man kan ta bort de äldre av dem om man nu vill. Men se till att ha någon fiffig inställning på backup-historiken. Minst ett år tycker jag är bra att ha. För då får man tillbaka saker som man kanske har kunnat gått miste om annars. Man kan ställa in vart man vill att backupperna ska hamna. Backupperna kan även vara på nätverk om det är så att man sitter och har uppkoppling till nätverk. Det normala är annars att det ligger lokalt. Men det här är en bra funktion, så se till att den är aktiverad i alla fall. Lite grann om extra laster. Det här har jag varit inne på. Kort repetition på det. Vi aktiverar kontakttryck under en manuell punktlast. Vi får en indikation på att vi har satt upp en sån yta. Vi räknar. Vi får ett resultat. Och kan validera om kontakttrycket är okej. Vindriktning har kommit till ganska nyligt när det gäller extra laster. Och det är ju för att en vindlast har sitt ursprung i en rådande vindriktning. Och som tur är så blåser det ju inte från två håll samtidigt, utan det skapas ju ett lastfall för varje riktning.
Men det innebär för vindens skull att riktningen på själva lasten kan ju ändras. Det kan ju vara tryck när det blåser från ena hållet och sug när det blåser från andra hållet. Vilket vid en lastöverföring förut har blivit lite fel. Där har vi också varit tvungna att sätta upp så här, prioritera nedåtriktade eller prioritera uppåtriktade krafter. Och det valet är borttaget. Det är möjligt att det kan finnas fog för att det kommer tillbaka. Men just för nu är det borta. För att det egentligen inte ska behövas. Så det innebär alltså att när man skapar en punktlast som är av typen vind, så måste vi också tala om från vilken vindriktning den punktlasten kommer. Därför att det kommer att skapas då lastfall utifrån de vindriktningar som är applicerade. Tittar man på den övre rutan här med permanent last, så då har vi ingen vindriktning och det går inte att sätta på den heller. För det är liksom irrelevant för permanent lasten. Däremot för vind så kan man sätta varifrån den kommer. Och gör vi ingenting åt det där, utan vi bara ger en vindlast, att vi bara anger att det är en vindlast, då kommer den att vara vind från vänster plus. Det är ju det vanligaste, om man nu ser ur bärighetssynpunkt, att vi vill veta att balken håller. Oftast så är ju lyften är ju mer av en stabiliserings- och total jämviktsproblem snarare än att den underliggande konstruktionen, balken, om det är en balk, att den håller. Då är man ju mer intresserad av själva böjningen. Men det var syftet med den här vindriktningen. Förut så var vindriktningen under skalet alltid från vänster, vilket innebar att vi fick problem när vi gjorde lastöverföringar där vi hade vindlaster som växlade. Men det ska nu vara fixat. Här ser vi då att vi har en punktlast från vänster som trycker och en som lyfter. Och då får vi olika lastfall skapade utifrån det. Den här har funnits länge, men vi bara lyfter att den finns. Man kan alltså göra en punktlast från en yta. Så att man har en yta som är belastad och så talar man om vad det är för ytbelastning på den. Vilka laster som ingår. Det är lite grann som en standardlast, fast en yta som i sin tur räknas fram till en punktlast. Så här har vi alltså en yta på 10 kvadrat och en belastning på 1 kN per kvadratmeter. Då får vi en punktlast som är 10. Och i rum för bostäder och i det här fallet så blir det 20. Och då får man tänka sådär någonting. Att man har liksom en kvadratisk yta som ligger och balanserar i det här fallet uppe på en pelartopp. Och att man får utifrån den ytan och de angivna lasterna en punktlast. Linjelast plus har också funnits länge. Det som är ganska nytt med den är att man kan ange den som triangellast. Och det gör man via att ange lastintensiteten. En vanlig rak omanipulerad last, om vi nu får kalla det, den har ju intensiteten 1. Det vill säga att lasten som anges multipliceras med 1 både i start och slut av lastutbredningen. Om jag vill skapa en triangellast som går från 0 till max, så då anger jag intensiteten 0 i ena sidan och intensiteten 1 på den andra sidan. Då får jag en triangellast. Och det går ju att vända på, det går att sätta intensiteter som är högre än 1 också, men det är väl mest rimligt kanske att man ligger mellan 0 och 1. Egna psi-värden, en expertfunktion som är, jag vet inte hur användbar den är, men frågan har dykt upp och jag tänkte jag väl lyfta det bara nu. Och det är att man på lastkategorier som har statusen egen här, så kan man också tilldela den lastkategorin egna psi-värden. Det ska egentligen inte behövas eftersom de lastkategorier som används i Statcom är ju tagna från normen och där är ju psi-värdena satta. Men det har visat sig att det kan finnas lägen där man ändå vill överstyra psi-värdena. Och då kan man göra det för de lasttyperna. Och det finns ju då egna kategorier för de är nyttiglaster allihop. Men man kan sätta varaktigheten
på dem och nu också psi-värden. Gör man det här i en lastöverföring så kommer man att få en liten upplysning om att om det här hade varit en takås så måste ju den mottagande avväxlingsbalken under takåsen också använda samma psi-värden eftersom det skapas en importerad punktlast utifrån den här lasten. Och då för att det ska bli rätt hela vägen ner så måste man ju flytta ner de här psi-värdena även neråt. Så det är det den här rutan kommer upp ifall det är nu att det läget blir aktuellt. Interaktiva funktioner är alltså lite grann så här. Lite genvägar kan man väl säga när man jobbar med i det här fallet lastöverföringar. Har vi en lastöverföringssituation som kan se ut så här så kan man alltså från i det här fallet takåsen, om man markerar upplaget där lastöverföringen sker så finns det en meny med referenser. Och då kan man lite snabbt gå över till nockbalken utan att gå via trädet utan att man kan gå direkt härifrån. Man kan också byta upplagsreferens. Det är inte så relevant i just det här fallet, men det går alltså att se till att lastöverföringen hanterar ett annat upplag. Det går också att koppla bort lastöverföringen helt och hållet. Det blir ju som att gå in och ta bort extra lasten, men man kan göra det från upplaget. Man kan också komma åt extra lasten. I det här fallet så är vi ju på takåsen, men det är ju nockbalken här som äger själva importen. Och istället för att gå då via att öppna nockbalken och gå in i den extra lasten så kan man gå in direkt härifrån och komma direkt på den extra lasten. Man kan också interaktivt flytta, kopiera och hålla på med balkskor och vinklar och urtag. Det är alltså objekt som är knutna till upplag som man kan flytta på och kopiera mellan upplagen. Däremot så finns det ju saker som inte går. Du kan ju inte sätta en balksko i mitten av en balk exempelvis. Och då får man reda på att det funkar inte. Du får ange ett kompatibelt upplag. Och den är ganska kinkig så man får vara noga med var man klickar. Elementstabilitet är också en grej som vi får ganska mycket frågor på. I normalfallet så används ju den enkla indatan. Här har vi en balk med tre fack. Det vi anger här det gäller alltså längs hela balken. I det här fallet så är den ej avstyvad. Det är inget konstigt med det. Går jag in och sätter att den är avstyvad så gäller ju det också för alla tre fält i det här fallet. Så det man anger här till vänster, det gäller för hela balken, för alla fack. Vill man separera på det, då får man gå in och säga att man vill ange mått. Och då är man inne och jobbar per fält. Så då kan du ange fält för fält om det skulle vara olika avstyrningar på de olika fälten så kan man ange det här. Man kan också ange ett mått. Ange ett mått på avstyrning på 600 eller vad det nu kan vara. Och vill man då att det ska gälla för alla fält, då kryssar man i den där kryssrutan. Då slår det igenom på alla fält på balken. Här ser vi ett läge när vi har olika avstyrningsmått i de tre facken. Det första facket, det är avstyvat. Om vi tittar i vekled, vi har ju de här indikatorpilarna som på något sätt ska symbolisera att vi håller fast här för att den inte ska kunna vippa ut i sidled. Så det vänstra facket är helt avstyvat, mittenfacket är helt oavstyvat och högerfacket är avstyvat på 600 mm. Och då har vi möjligheten här att divergera på. Det kan ju vara så att den är synlig en del av sin sträcka och så vidare.
Och har man olika avstyrningsmått inom samma fack. Säg att vi hade haft det här facket, så hade vi haft 600, men det är 800 på ett ställe och sen är det 600 igen. Då anger man 800. För det här är egentligen ingen ritning på det sättet, utan vi räknar ju det här linjärt, och då är det den längsta fria oavstyvade längden längs det aktuella segmentet som man behöver räkna på, eller som vi räknar på. Så har ni olika inom samma fack, så ange det längsta. Samma för alla fält där jag var inne på. Här, om jag då har fält 3 i det här fallet aktivt, när jag kryssar på den här kryssrutan, då kommer alla de andra fälten att ärva fält 3s indata. Så då blir alla här avstyvade på 600. Hade jag stått på mittenfacket, så hade alla ärvt mittenfackets inställning. Experterna kan sätta per kant. Och det innebär att man kan tala om båda kanterna är avstyvade eller om det bara är en av kanterna. I normalfallet, tittar vi på en golvbjälke, den är ju oftast inte så hög. Så där spelar det inte jättestor roll kanske om man har avstyvning uppe och nere eller bara uppe. Men tittar man på en tak, höglimträbalk eller en högstålbalk, någon typ av hall där det är ett stabiliserande plåttak i överkant, men den är helt fri i underkant, så då kan det vara läge att fundera på det här. Överkant, underkant. Här har vi ett läge där underkanten är helt fri och överkanten är stabiliserad. Och det ser vi av de här pilarna. Det man ska komma ihåg är ju att det har att göra med stabiliseringen här mot vippning, framförallt har ju att göra med momenttecknet. Så i det här fallet så skulle ju avstyrningen i överkant inte hjälpa så mycket vid mittupplaget. För där får vi trycket på undersidan. Så här skulle vi kunna få problem med stabiliseringen i underkant, eftersom vi har flera upplag. Hade den varit fritt på två upplag, då hade det bara varit intressant egentligen i överkant, för då hade vi haft drag på undersidan hela vägen. Och det blir aldrig någon vippning av det, utan vippningen är ju när det trycker. Så det får man tänka lite grann på när man har upplag, flera upplag, att den här momenttecknet växlar ju, och då växlar också trycket på över- eller underkant. Så har man bara stabiliserat ena kanten, så kan momenttecknet ändå ställa till det lite grann. Så, då tänkte jag att vi skulle kika lite grann på det här i Statcon. Håller nästan tiden. Det här manuell kontakt. Jag har en extra last som jag har gett egenskaperna, 145. Jag har kryssat i den där. Jag räknar den. Så ser det ut. Då får jag den här indikatorn här uppe, att jag har en kontaktkontroll, och jag får elementkontakten redovisad här. Jag ser att det är en manuell kontakt, för det är det jag har, det var det jag döpte den här extra lasten till, för att det skulle vara lite tydligt. Så den heter manuell kontakt, och då får jag den här ute som referens, manuell kontakt. Så. Vi har också det här med LF och L-kontakt. Tittar jag nu på upplagstrycket, så ser jag att upplag 1, där har jag inte sagt någonting, utan där har jag fått reda på att jag måste ha minst 52 mm upplagslängd för att klara mig. Och eftersom det här är en fullt symmetrisk balk, så går jag in på det här upplaget och så har jag satt in 52 mm här. Då ser jag också att jag får 99% nyttjande av det upplaget. Så då blir det lite lättare. Här hade det då stått 82 i den gamla metoden, för att då har man varit tvungen att dra bort 30 för att det ligger i kanten av balken. Och det är lite kryptiskt det där, så att jag hoppas och tror att det ska bli lite enklare. Max och min resultat. Kör en beräkning på den här. Jag ställer mig någonstans på den. Och så funderar jag på moment. Vars har jag mitt största positiva moment? Ja, men det var i lastfall 4, det var faktiskt där jag var.
Var har jag mitt största negativa moment då? Ja, men det är här borta. Det var lastfall 2 i den punkten. Så då får jag snabbt reda på resultaten och vart någonstans jag befinner mig. Men det ska ju som sagt finnas. MZ är ju, det finns ju inga moment i den här balken i den ledden, så att det blir ju som i nollpunkten bara. Tvärkrafter, samma sak. Nu är ju oftast tvärkrafterna på samma ställe fast med olika tecken. Men det kanske ändå är intressant att veta vars och vilket lastfall de inträffar. Eftersom det här nu är en stålbalk så kan jag då gå in och välja metod A eller metod B för interaktion. Inga konstigheter. Indata för snedställning. Här hade vi L genom 800. Då går jag in och markerar den och skriver 700. Då får jag en annan vinkel. Så att det är egentligen i underskalet är det samma sak, men indatat är det smula annorlunda. Och när jag har angett en snedställning så får jag också en sån måttlinje som gillar det eller inte, men den är där, den går inte att ta bort. Så att man ska bli varse om att man faktiskt har en snedställning applicerad på den här. Prata lite grann om det här med att göra ett förband från en knutpunkt. Nu har jag redan gjort den här, så därför kan jag ta den och ändra det förbandet. Då kommer den att koppla upp sig mot den knutpunkten. Men jag kan också välja att göra en ny. Jag måste räkna den först, annars har jag inga krafter att föra över. Ser vi här att jag har ganska många lastfall. Eftersom det här är en simulerad takstol som bara egentligen har som syfte att föra över laster till andra konstruktioner, så finns det inga bruksfall. Men det funkar också bra till connections, för de behöver inget bruksgräns. Skapa förband. Så. Då försöker Statcom att göra en knutpunkt av det här. Och nu har det varit väl ganska lyckat. Man får gå in och kika lite grann på dimensionerna kanske och trixa lite grann med lasken och flytta den på något vettigt sätt. Vi sätter den kanske där då. Så, och så testar vi sen om vi kan få dit några spikar. Ja, det kan man trixa lite grann, flytta lite grann så får man till den där. Vi ser här då under lasterna att nu har den ju skapat alla de lastfall som kom från takstolen. Och är det så att man har en takstol som är ungefär av den där typen, så kan man ju använda då här. Då kan man ju se och jämföra med de siffror man har från sin egen analys från något annat program, vilka tecken som gäller för vilka laster för att det ska lira i Statcom. För här ser vi att vi har en jämvikt i alla de här lastfallen. Vill man använda den här från Statcom och fortsätta räkna med den, så behöver man ju inte köra alla de här lastfallen. Det kanske är lite onödigt. Man kan ju filtrera bort någon som har mycket, mycket mindre last än någon annan. Så tjänar man lite tid sen vid analysen. Man kan bara tända, man kan ha kvar dem, men man kan bara välja att tända och släcka. Så finns de kvar, men analysen bryr sig bara om de som är tända. Ska göra en till. Den där. Det man kan behöva göra, det är att man kan behöva trixa lite grann. Här ser vi att vi har fått en skarv här. Statcom fattar ju inte att den får ju in att det här är tre stycken element. Något annat fattar den inte. Men då kan man använda funktioner för att fixa det. Då kan man markera de här två elementen. Och så kan man säga att de ska vi sammanfoga till ett genomgående element. Så. Och då har lasterna anpassat sig också. Och så kan jag snurra till lasken och så kan jag räkna på den där. Och då hamnar jag någonstans ja, på något vettigt ställe. Och de här namnen kan man ju ändra. Men Statcom föreslår att man får en referens från takstolen den kommer ifrån. Och vilken koordinat den knutpunkten hade vid skapandet. Det ska man ju veta att gör man det här och använder det skarpt. Och man gör en ändring i takstolen så kommer inte de ändringarna att komma ner till knutpunkten, utan den här knutpunkten har de värdena den fick när knutpunkten skapades. Så blir det ändringar i lasterna så får man göra en ny knutpunkt. De här små tips och trixen då. Om jag nu hade hamnat i ett läge där jag var så här, då har jag ju min konstruktion här, men den är inte markerad, men då kan jag hoppa dit så då kommer Statcom och se till att den ryms i fönstret. Om jag nu gör lite klick här, lite olika ställen. Så, och så kan jag vandra med de här pilarna mellan
för att hitta historiken. Det kan ju vara, om man är ett komplicerat projekt och man vet, om man är i en lastöverföring, så kan det vara smidigt att hoppa mellan de två senaste när man kör. Scrolla, navigera, mappinnehåll. Om jag då väljer här och så tar jag mappinnehåll på disk. Då säger jag, ja men nu är jag ju det här med massa bildspel och grejer. Så här skulle jag kunna ta den här, tjup, öppna externt, och skulle min PowerPoint öppnas. Här kan man ju då ha roligare filer än en massa PowerPoints. Det kan ju vara DVG eller Excel-filer eller vad det nu kan vara. Och det jag sa om att man kan välja, här kan jag redigera vilka filtyper jag vill se. Då kan jag skriva in, nu har jag med PPX här. Hade jag tagit bort PPTX ur den här listan, klickat OK, så då försvinner ju de filerna. Så man kan alltså filtrera ut saker som är ointressanta för projektet, om man nu vill. Vi går tillbaka till den my vi känner bäst till. Och så ska vi se då, om jag räknar på den här. Och så vill jag nu titta på det här med deformationerna. Så ser jag att, ja men nu, det här är det vi är vana. Men går jag in här nu på diagram och så bockar jag i den här för att titta på krypdeformationen. Då ser vi, om vi är riktigt skarpsynta här, så ser vi att det kommer en ljusare grön graf. Och det är den momentana deformationen, medan den mörkare gröna är den slutgiltiga. Så det här är alltså U-inst och det där är U-fin och det här är då U-creep. Jag ser också här, när, om ni kikar här nere nu, så när jag släcker lampan så försvinner också resultatpanelen för den. Så det väljer man här, huruvida man vill ha på den eller inte. Då har vi det här med vindriktning och extra laster. Här har jag en takås där jag har forcerat vinden och det grövsta. Jag har sagt att den har en vindlast som är grotesk. Den har alltså en formfaktor på 5. Och det är för att jag vill få rejäla skillnader här i hur lasterna angriper när det gäller vinden. Sen kommer den ner på en knockback. Här så räknar vi på den. Så kommer vi att se att vi får lastfall med både vind från, jag släcker den där, med både vind från vänster som är plus, men vi har också vind från vänster som är minus. Och kikar jag då på importen här så ser jag att vi har några här som är minus och några som är plus. Och här har vi då en växlande importriktning på lasten beroende på vilken sida som det blåser mot på taket. Det här hade vi inte löst förut, utan då var man tvungen att välja antingen titta på det fallet eller på det fallet. Men nu får vi med oss båda. Gör jag då en manuell balk med extra laster, så har jag en här med pluslaster och en med minus. Då ser den ut så här. En med plus och en med minus. Växlande vindlast. Så det är inga konstigheter, det är bara att det skapas fler lastfall helt enkelt. Punktlast plus från yta. Det var den jag visade, 10 kvadratmeter. Här hade jag satt 0,5, i exemplet förut hade jag 1, men det är ju inga konstigheter. Den multiplicerar, tar jag och gör en mindre yta, som minskar ju lastvärdet också förstås. Sen kan jag ju välja att lägga till då en snölast kanske på 1,5 kN per. Det här är ju då snözonen egentligen. Och då får jag med en punktlast från snön också som byggs på här. Och då får jag då det här resultatet. Linjelast. Plus. Linjelast plus med lastintensitet. Här har jag halva intensiteten i början och full intensitet i slutet. Och den sträcker sig längs hela balken. Jag har ingen vindlast applicerad, så den blir ointressant. Jag klickar OK. Och ser hur den ser ut. Då ser vi här att jag har halv intensitet här och jag har full intensitet här. Interaktiva funktioner. Nu har jag dragit över lite grann, men vi fortsätter lite ändå. Den här takåsen har en koppling mot knockbalken. Kan jag gå in här. Referenser, öppna knockbalken. Och så kan jag med den här då snabbt backa tillbaka till
där jag kommer ifrån. Jag kan också välja att ta bort lastöverföringen helt och hållet. Jag kan välja att gå in i extra lasten i knockbacken om jag vill göra någon justering där. Så det är lite genvägar där. Det finns ju också genvägar från knockbacken. Om jag markerar den här så kan jag ta mig vidare till takåsen. Så det går alltså att vandra mellan i lastöverföringarna, så behöver man inte använda trädet alla gånger, utan man kan gå via referensen. Upplagsreferenser då. Här har jag en golvbjälke som vilar på en avväxlingsbalk. I det här fallet så vilar den här ute. Det ser ut så där. Men då kanske jag inser att fan, den där stålbalken ska ju vara i mitten istället. Då kan jag göra så här. Referenser, byta upplagsreferens. Och så klickar jag där. Då har jag flyttat. Så då är lastöverföringen egentligen, då är den flyttad till mitten. Och det är det som är den här upplagsreferensen. Att jag kan flytta den här utan att man som förut var man tvungen att gå in. Nu går jag in via den här vägen. Då fick man gå in här och så fick man tala om vilket upplag det var som den här ska bära. Men det kan man nu styra härifrån och säga att ja, den här den vilar, nej, men det är faktiskt, den ska vara här ute så jag kan flytta den dit istället. Ja, nu var jag inte tillräckligt nära. Vad jag sa, den är lite kinkig. Så fungerar det. Den behöver vi inte. Sen har vi det här med, här har jag ett urtag som jag kan välja att kopiera hit bort. Jag kan också ta bort det och så kan jag välja att det här upp ska jag flytta dit. Då kommer det att försvinna där och hamna där. Samma funktion gäller ju då för, om jag tar ett vinkelbeslag här till exempel. Skiter vi att det är så där, men jag kan ta det och så kan jag flytta vinkelbeslaget. Då kan jag flytta det dit. Eller jag kan välja att ta det härifrån. Jag kan kopiera det och jag kan kopiera det till det där upplaget. Varför den är röd nu, det är för att de krockar med varann. Så vi kan ju bara ställa upp den så där, så blir den inte så röd. Det här funkar också för barkskor. Jag lägger till en barksko här. En barksko. Så strunta i att det, om det är vettigt eller inte. Jag ska ta bort det där. Ta bort vinkelbeslag. Så markera. Kopiera. Nej, gör så där. Där, kopiera barksko, kan jag flytta den dit. Fick jag inte med mig urtaget, men då får jag kopiera det också i så fall, om jag vill det. Så det kan man hålla på med. Stabiliteten. Här har vi då en balk som är ej avstyvad. Då får ju den ganska höga nyttjandegrader. Den har inga indikationer här, den är helt tom i underkant. Har vi samma balk, den är avstyvad längs hela, det vill säga jag har här gett att den är avstyvad. Jag har inte hållit på med angemått, utan här är avstyvad uppe och nere längs hela balken. Indikationen på det ser vi här med de här pilarna. Och den här är ju då en sån här liten specialare. Då har jag sagt att jag anger mått. Och så ställer jag mig på första fältet och säger att det är avstyvat. Jag ställer mig i mittenfältet och säger att det är ej avstyvat. Jag ställer mig på sista fältet och säger att där har jag 800 mm avstyrningsmått. Och det ser då ut så här i figuren. Här helt avstyvat, då är det ju egentligen oändligt tätt mellan de här. Men vi nöjer oss med att bara indikera dem tillräckligt täta. Ej avstyvat, här finns det alltså ingenting. Och här är det angivet mått på 800. Och räknar jag nu den här så kommer den ju att klara sig bättre i ytterfacken än i mitten. Och här ser vi tydligt, det är samma moment här, men det här momentet i det högra snittet här, det hör ju till det här facket, och momentet på vänster sida i snittet hör ju till det här facket. Så därför får vi ett hopp här i nyttjandegraden som är skillnaden mellan avstyvning på 800 och ej avstyvad. Så har vi per kant. Här har vi en balk som är ej avstyvad. Den kommer ju att klara sig sådär bra. Så sätter vi den avstyvad i underkant. Kommer inte att hjälpa speciellt mycket. Eftersom vi har trycket på ovansidan, så den där avstyvningen är ju egentligen helt onödig. Avstyvar vi den däremot i överkant,
så har det lite bättre effekt. Då stoppar vi vippningen på ett annat sätt. Har vi då en balk där vi växlar, så kommer ju den här att klara sig och ha nytta av avstyrningen så länge momentet är på rätt sida, så att säga, ur avstyrningens synvinkel. Här har vi då ett moment där vi har trycket på undersidan, vilket gör att den här avstyrningen faktiskt inte hjälper. Den hjälper bara här, och då ser vi på nyttjandegraden att den är ju väldigt ljusgrön och fin här. Men så fort vi hamnar i att momentet svänger, då ökar det ganska mycket. Och det är ju för att den är oavstyvad i underkant. Så, då tror jag att jag lämnar över till Isak. Ja, då ska vi se här. Sådär, då ska vi börja kolla lite på deformationsgränserna här som Kent nämnde tidigare. Den här rutan har ni ju sett allihopa flera gånger. När vi kollar på deformationerna i brukgräns så mäter vi ju deformationen, alltså i millimeter, som uppstår. Den här presenterar vi här både i totallast och variabel last. Men sen använder vi också att kolla mot gränsvärdet här L genom 300. Både de i variabel och totallast. Och har man inte angett något annat, då är det just gränsvärdet L genom 300 vi kollar mot. Men det här är inte alltid ett bra gränsvärde i alla situationer. Den här tabellen är från Svenskt Trä och den visar ett rekommenderat gränsvärde för olika konstruktionstyper. Och kollar vi längst upp på takbalkar i en industri, där rekommenderar de L genom 250 för den totala deformationen. Men kollar vi längst ner, takåsar med separat innertak, där rekommenderar de 150. Så det finns ju mycket du kan tjäna in här på om du väljer ett bra deformationsgräns. Och det här hittar vi då under inställningar på nedre rutan här. Kollar vi närmare på den så kan vi se att på högersidan har vi tre gränsvärden vi kan sätta in. Den översta, där har vi den totala deformationen av den variabla lasten. Den här är kanske inte så vanlig att man vill använda, men dock finns i situationer där den kan vara väldigt användbar. Sen har vi den här totala lasten för den totala deformationen. Och det är den L genom 300. Och sen har vi den här nya, den momentana deformationen för total last. Och alla de här tre kan vi sätta olika värden på, beroende på om det är fältet vi kollar på eller om det är änden. Ett utstick helt enkelt. Vi kan även sätta olika värden beroende på vilken användning vi ska ha på den här balken. Om det är till exempel ett takbalk eller en golvbjälke. Och till sist kan vi även ange olika gränsvärden för olika lastkombinationsmallar. Så om vi har karaktäristikkombinationer, frekventa och så vidare. Och i praktiken så kan det se ut så här. Om jag ska göra en takbalk i en industri, då kan jag ju se att den totala deformationen rekommenderar de L genom 250. Men den momentana är L genom 300. Och då kan jag sätta in det här. Vi kör ett fält. Vi kör en takbalk i den karaktäristiska kombinationen 250 och 300. Sen ska vi gå över och kolla på de här egendefinierade upplagen. Och om vi går in på upplagsfliken här, så kan vi kolla på elementets olika upplag. Och upplagstypen här är väldigt viktig att man ställer in. Som grund så ställer vi alltid in balkarna som fritt upplagda. Så vill man ha något annat kan man gå in och ändra det. Och här finns det fem olika vi kan välja mellan. Vi har de vertikala, de som tar bara horisontella laster. Sen har vi de här fixed
alltså fixade, vertikala och horisontella. Vi har de som är fast inspända. Och sen har vi just den här egen. Och det är den vi ska kolla på. När vi anger egen så kommer de här upp. Vi kan alltså ange rotationer kring de tre axlarna. Här kan vi antingen ange om den ska vara fri eller inspänd. Vi kan alltså inte ange några fjärde konstanter på de här. Utan här är det fast eller fri. Men när det kommer till fasthållningen, här kan vi ange fjäderkonstanter. Men fjäderkonstanterna är inte så vanliga att man vill använda. Vad som är mer användbart är att du kan ange om den ska vara fast eller fri. Så anger jag ett minus 1, då är den fast. Men att en nolla skulle ange att den är helt fri. Och det här gör ju så att ni kan gå in och helt skapa era egna förband. Skulle jag vilja ha att de här ska vara helt fast inspänd som i det här läget, så sätter jag ju minus 1 på allihopa. Men här kan jag ju lätt gå in och ändra om jag vill ha fasthållningen på en sida. Eller om jag vill att änden på balken ska vara helt fri. Jag vill ha en balkong helt enkelt. Så är det bara för mig att gå in och sätta nollor på de här tre, så har jag fixat det. Under alla våra rapporter så har vi 4 olika typer. Men en av de här är projektöversikten. Och det är väl den här man kan ta och modifiera allra mest. Går vi in på den här så har vi angett 2 olika mallar. Just i det här fallet har jag valt mallen kort. Det finns 2 olika vi kan välja mellan. Men vad jag kan göra av de här är att använda dem som en utgångspunkt och redigera de här och skapa en egen mall. Klickar jag på det här lilla T:et med pennan in till mallarna där, då får jag upp våran mallredigerare. Och slänger man ett öga på den här så kan man nästan känna igen den, för att den här ser ju väldigt lik ett Word-dokument. De fungerar ungefär i princip på samma sätt. Här kan ni göra alla redigeringar som man kan göra inom ett vanligt Word-dokument. Men i det här projektet, eller i mallen jag har framför mig här, så kan vi se ett exempel på nyckelord man kan lägga in i mallarna. Kollar vi på arbetsnumret här så ser vi att det är en fyrkant, Project Note, fyrkant. Det här är alltså nyckelord som vi har lagt in i programmet. Och de här nyckelorden kommer hämta en viss data från vårt projekt och fylla ut den här rapporten med. De här nyckelorden förväntar vi oss inte att ni ska kunna in och utan till, utan de hittar ni i användarmanualen. Så öppnar vi manualen och bläddrar oss ner till projektöversiktrapporten. Då hittar vi en lång lista med alla de här nyckelorden. Här kan vi se några av nyckelorden. Och då kan man se till exempel om jag vill ta in location, snowload, så kan jag få in den geografiska snövikten. Så om ni vill göra en rapport så kan ni infoga ett Word-dokument, ladda in det, fylla ut det med sådana här nyckelord för att göra det smidigare att göra rapporterna i framtiden. Och till sist ska jag gå igenom den här alternativa dimensioneringen. Ni kanske alla lagt märke till den här knappen, alternativ, som finns på högersidan av fältet. Den här knappen är inte den roligaste att gå in i. För här finns det ju en väldigt massa ganska komplicerade inställningar. Och alla de här inställningarna påverkar hur vi antingen får våra resultat eller hur vi skapar dem. Så ändrar man inställningarna här utan att veta vad man håller på med, så kan man få ganska skeva resultat. Så det är viktigt att man vet och riktigt läser på vad de innebär. Och jag tänkte gå igenom det här ganska snabbt. De flesta av de här är ganska självförklarande och inte behöver säga så mycket om. Men vissa kan vara lite mer viktiga att kolla in i. Vi har då 4 rubriker här.
Vi har ståldimensionering, trädimensionering och sen analysen här, den visar lite hur vi ser våra resultat. Och till sist har vi stållaskarna. Stålen här uppe, den första här. Här kan vi välja en global elastisk instabilitetsfaktor. Och det här i mer svenska ord. Jag kan bara flika in där lite kort kring den där. Vi räknar ju linjärt första ordningen. Och den där andra, det här med elastisk instabilitetsfaktor, har ju att göra med frames, sway frames och non-sway frames. Så att den är i normalfallet när vi räknar med statcon, så räknar vi ju med non-sway frames, det vill säga icke-inspända konstruktioner som belastar varandra. Så det är ytterst, ytterst sällan man i statcon bör eller ska tänka sig att man räknar en sway frame. Men om man gör det av någon anledning, så då kan den där bli aktuell. Men det är egentligen i undantagsfall. Så här kan man nog ganska safe säga att den bör ignoreras. Men det är bra att Isak lyfter den och visar vad det är för någonting i alla fall. Ja, men som sagt, vi räknar ju första ordningens linjära. Så vi gör i princip inte några ramanalyser. Så i allra flesta fall kommer man att helt enkelt kunna ignorera den här faktorn. Men om man skulle vilja av någon anledning kolla en väldigt simpel metod, alltså för svajande konstruktioner, till exempel pelare, så kan man använda den här A-kritfaktorn. Men som sagt, det är inte någonting vi rekommenderar att man gör, utan då borde man ju vända sig till ett mer FEM-beräkningsprogram för att kolla ramar. Så för de allra flesta borde man helt enkelt ignorera den här. Men det är bra att veta vad den är faktiskt, så att man inte i så fall slår på honom utan att man vet om det. Den här formen är det man använder. Det kan ni läsa mer om i Eurokoden. Sen har vi den här interaktionsmetoden som Kent nämnde tidigare. Det finns metod 1 och metod 2. De här använder man för att räkna ut den elastiska tvärsnittsstorlekarna. Det är en väldigt massa formler som ni kan läsa om i bilaga A och bilaga B i Eurokoden. Jag känner att det finns ingen vits att jag tar upp alla formlerna här, för att det skulle ni alla somna av slutändan. Och då kommer vi vidare till trä. Det första vi kan kolla på här är tryck, vinkel, rät fibrer. Det här nämnde Kent lite också om. Där använder vi den här formen för att räkna ut ifall fibrerna kommer att tryckas ner eller inte. Och just K-mod och partialkoefficienten här, de kan vi sätta till 1,0. Och rent koden säger att om deformationen inte har någon betydelse på bärförmågan eller stabiliteten, då kan vi sätta dem till 1,0. Det här kan ni läsa också, hitta i EKSen och stycket här. Men som sagt, om det inte har någon påverkan på stabilitet eller bärförmåga, så kan vi ha det 1,0. Annars så kan man köra det och ta ut dem ur tabellerna. Då kommer vi få ett lite sämre värde. Sen formen för kritisk böjspänning här. Här finns det två metoder att beräkna böjspänningen. Vi har den generella metoden som använder 7-modulen och tröghetsmomentet. Och den här fungerar för alla element, alla material och tvärsnitt. Sen finns det 6.32. Den utgår från den generella, men är mer anpassad och förenklad för just rektangulära träelement. Vilket rekommenderas att man använder i de situationerna. Och här gör statcon bytet åt oss. Om jag beräknar en stålbalk till exempel, då kommer den generella metoden att användas automatiskt. Medan räkningar på en limträbalk kommer
är den förenklade metoden att användas, eller mer anpassade metoden att användas. Men om jag beräknar en träbalk så kan jag hoppa över till den generella. Men använder jag en stålbalk så måste jag använda den generella. Nej, jag måste bara hoppa in. Stålet räknar inte med de där överhuvudtaget. Det där är i-balkar och sånt som är, alltså masonit och så här. Stål har helt egna formler för kritisk böjspänning. Så det här gäller enligt Eurocode 5. Men då är det vissa tvärsnitt, i-balkar bland annat, som använder 631. Medans vanliga rektangulära trä- och limträkonstruktioner eller balkar kan använda 632. Men de kan man också använda mot 631. Det blir inte så stor skillnad, men det blir lite skillnad. Däremot kan du inte räkna en masonitbalk med 632. Den måste räknas med 631. Men stålet har ingenting med de här att göra. Ja, sen har vi den automatiska tvärkraftsreduktionen. Den här är uppdelad i två delar. Och det här utgör reduktionen som sker ovanför ett upplag. Alltså ovanför den fysiska bredden på upplaget. För när vi får punktlasten så kommer in på upplaget. Eller nära ett upplag så kommer tvärkraften att i princip gå mot oändligheten. Och det är i princip en papperstiger. De krafterna blir inte så i praktiken. Så att den här är alltid som standard aktiverad. Och det är just när punktlasterna ligger ovanför upplaget så sker reduktionen. Sen har vi gränsvärde för hål och tvärdrag. För om jag har ett hål som är väldigt litet så kommer risken för sprickbildningar i tvärdraget att vara ganska liten. Och har man då väldigt små hål så kan du helt enkelt bortse från de här för att de kommer inte vara kritiska. Men om hålet börjar bli större så kommer den här sprickbildningen också att öka i risk. Och då har vi satt ett gränsvärde här på 50 mm. Att om hålet är mindre än 50 då helt enkelt bortser vi från den här effekten för att den är inte riktigt aktiv då eller inte värt att kolla på. Och det här kan ni då ändra om ni vill. Ni kan sänka den här eller öka den om ni vill. Och sen har vi densiteten här. Här kan ni välja ifall det är det karaktäristiska värdet eller medelvärdet på densiteten ni vill använda. Kollar vi då i dataregistret, och det här är då bara på träelement, så kan vi då se här K-virke, så har vi två densiteter angivna. Och vilken som vi ska använda för att beräkna egenvikten, alltså balkens egna egenvikt, så kan ni välja här vilket värde vi ska använda. Den här medelvärdet kommer ju ge en tyngre konstruktion i slutändan. På analysdelen här så har vi den första som är modelltolerans. Den anger noggrannheten för generering av den statiska modellen, alltså i millimeter. Och det här är någonting som man i princip aldrig kommer behöva vara och ändra på. Så den här rekommenderar vi att man bara låter det vara som standard. Resultatfrekvensen, den anger hur eller avståndet mellan de noder som vi beräknar på balken. Som ett exempel anger man auto så utgår vi från längden och tar ut ett antal som vi anser passande. Och vi brukar alltid plocka ut till exempel de maxvärdena som alltså maxmoment och max tvärkraft så att de alltid finns med. Men så här ser det ut normalt sett. Men går jag till den här och sätter på 25 mm mellan de här punkterna, så ser det plötsligt ut så här istället. Du får ju mer, ett bättre resultat, men det kommer ta mycket längre tid att utföra beräkningarna. Och skillnaden mellan dem är ju att men vi får ju en mer jämn kurva på den här, men i praktiken så kommer inte det att göra någon skillnad på resultatet. Det kommer ju vara ytterst markant i så fall. Det här är ju också väldigt användbart att vi ska markera resultat och ta ut snittkrafterna på en balk. För har vi flera noder vi kan
trycka på och plocka ut resultaten från, så kan vi komma fram till just den punkt vi vill. Man får fler alternativ helt enkelt. Och det tas in till nästa punkt. När vi skapar de här resultaten och plockar ut snittkrafter, så kan vi välja att skapa detaljerade resultat. Och har vi den här urbockad, så gör det vanliga. Om jag tar ut snittkrafterna på en balk och kollar på detaljerna, så kan vi få de här värdena. Det här är alltså konstanter och variabler som vi använder för att beräkna ut resultatet. Och är jag i den här och gör samma beräkning, då får jag de här resultaten. Så det är en markant skillnad. Men jag skulle rekommendera att ni använder den här metoden då ni vill kolla på en specifik balk och få ut alla de här värdena. Men ska ni bara göra era beräkningar som vanligt, så låt ni den vara utbockad. För det kommer att påverka beräkningstiden ganska markant. Och de här resultaten kan ni då hitta genom två metoder. Antingen använder ni markera resultatverktyget, eller så går ni på till exempel böjningen här och dubbeltryck på den här flaggan. Då kommer han hoppa direkt till den positionen och ta ut resultaten där. Den här avstå effekt av skev böjning, det är ju när vi har tvåaxlig böjning. Då kollar vi skevböjningen, effekten i princip. Och i vanliga fall kan det se ut så här. Om jag tar en balk med två punktlöster från olika håll, så kan vi se att det är klart böjningen i det här fallet kommer öka drastiskt. Men avstår jag från den här effekten, då kommer vi avstå från, i oftast fall, punktlasten som kommer in i det veka ledet. Så i det här fallet kollar vi bara på punktlasten som kommer ovanifrån. Vilket vi kan se om vi tar bort den sidopunktlasten och slår på skevböjningen, så får vi samma resultat. Så man ignorerar ofta lasten som kommer in på den veka axeln om man slår på den här effekten. Det är ju också användbart när man har roterat ett tvärsnitt. Om man har till exempel en takås som ligger på en primär takbalk som har 14 graders lutning, så kanske man vill rotera sin takås 14 grader. Men den kommer inte att bära lasten i vekled, utan bara titta på den komposant som kommer i stark axel. Då kan man också ha nytta av att slå av den skeva böjningen, om det är så att man inte vill kontrollera den tvåaxliga böjningen. Så det är också ett ställe där man kan fundera på den där kryssrutan, när den kan vara värd att fundera över. Sen har vi 7 deformationer här. För när en balk deformeras, så kommer den största deformationen att uppkomma på grund av böjmomentet. Men en del av deformationen kan också uppstå av tvärkrafterna. Skjuvdeformationen är i första hand beroende av förhållandet mellan elasticitetsmodulen och skjuvmodulen. Och det här brukar i första hand vara mellan 5-20% av den, alltså, totala deformationen i största fall. Så ser jag här, har jag gjort ett exempel för att riktigt försöka få fram så stora skjuvdeformationer som möjligt. Då kan vi se att med skjuvdeformationerna har vi ungefär en 10 mm deformation. Men avstår jag från de här, så går jag ner till 7%. Så det här är ändå en ganska stor andel av deformationerna. Men man kan avstå från de här, eller så kan man använda, beräkna skjuvdeformationerna manuellt också om man vill det. Men det här är också någonting som i extremfall kanske man vill använda av, men vi rekommenderar att man beräknar med de här. Och sen har vi inkluderingen av de olika kombinationerna. Så vi beräknar deformationerna i brukrentillståndet. Vi räknar ju alltid med den karaktäristiska kombinationen. Men den frekventa och kvasipermanenta finns att slå på om man vill det. Och det kan man göra på två ställen.
det första här under analysen, så kan du slå på den genom att bocka i de här. Eller så kan man gå in under lastkombinationsmallarna. Nere till vänster ser vi också den frekvens av kvasi permanenta. Och då kan man helt enkelt välja att ta med dem. Just nu på högersidan kan vi se att jag bara har den karaktäristiska. Och det stämmer ju överens med den jag har ibockat i alternativen här. Sen hittar vi gränsvärde för deformation. Och det går ju in på lite det jag visade tidigare. Om jag ville räkna med deformationen här och göra kontrollen mot L genom 300, så vill jag ha den här ibockad. Bockar jag ur den, så kommer vi fortfarande att presentera de här resultaten. Vi kommer bara ta bort färgkodningen i princip. Vi kommer inte flagga om man går över den. Och här kan jag välja om jag ska ha med den här effekten, göra kontrollen. Men det kan jag också välja i inställningarna. Där kan jag välja om jag ska använda gränsvärdet eller inte. Sen har vi ett alternativ för hur vi ska mäta den relativa deformationen. Vi kan mäta den antingen i längdled, eller så kan vi mäta den lutande sträckan. Alltså vad vi ska anpassa det här L genom X mot. Så har jag en lutande balk. I vanliga fall så är det ju den här längdenheten vi använder, alltså den plana längden. Men vi kan välja att använda den lutande istället. Den blir ju lite längre. Och när vi ska göra vår beräkning, speciellt när vi har gjort långa lastöverföringar, så kan vi välja att vilka andra konstruktioner ska vi också beräkna. För om jag har valt en nockbalk här och ska beräkna den, då behöver jag ju veta lasten som kommer från ovan. Så takåsen måste ju beräknas. Och har jag valt då ovanunder och utför beräkningen på nockbalken, då kommer alla fyra konstruktioner här att beräknas. Vi beräknar ju takåsen såklart, men vi beräknar även pelaren som befinner sig under. Och även golvbjälken som är ett snäpp under där också. Men väljer jag endast ovanför, då är det bara de elementen som ligger ovanför nockbalken som beräknas. Alltså bara de nödvändiga för att beräkna just nockbalken. Det här är väldigt lämpligt om man har långa stora byggnader med långa lastkedjor. Då kanske det är smidigare att ha endast ovanför. Och till sist har vi de här stålelaskarna. Aktiverar man den här, då kommer den aktivera en FE-analys av de här hålplåtarna. Och vi lägger ut sådana här meshar över hålplåten av en massa trianglar som vi då kan mäta och kolla stressen som sker över dem. I praktiken kan det se ut så här över en hålplåt eller olika typer av plåtar. Kollar vi in lite grann här, så kan vi se på närmare snitt de här trianglarna, hur de flyger runt över det här. Och det här utgår vi också från när vi sen ska kontrollera bucklingen. För då använder vi oss först och främst av analysen vi gjorde på stålaskarna. Men sen kollar vi på själva laskarna i sig. Kollar vars bucklingarna kan uppstå. Kollar lite på krafterna där. Och jämför då och gör en ganska simpel bucklingsanalys över den här hålplåten. Och se om det finns risk för buckling eller inte. Det här är en lite mer avancerad analys som inte krävs i de vanliga situationerna. I vanligtvis när vi rekommenderar vi att man kollar hålplåtar och laskar och sånt i connections. Men den här går ju att göra i Post-O-Beam också. Och det är samma analys man gör just på de här hålplåtarna. Ja, då ska jag lämna över till Kent igen. Nu ska vi gå igenom lite hjälplinjen. Yes, ska vi se, vi ska ta och dela min skärm här då, var hade vi, ska vi se,
Där. Kort kommentar bara till de här alternativen. Alltså bucklingen här är ju väldigt förenklad och ja, den kan man kolla om man vill. Klarar man den då är det nog ganska lugnt, men det där är egentligen en väldigt, väldigt komplicerad kontroll att göra och när man inte vet formen. Hade vi vetat att alla laskar var rektangulära så hade det varit en annan grej, men nu kan de ju ha lite komplex form, så då försöker vi att hitta ett område som är rektangulärt och tolka det som en stålplatta eller stålplåt för att kunna göra någon form av buckningsanalys. Men som Isak sa, det är ganska sällan det behövs. Sen kan man ju se till att man sätter spikar och så som förhindrar att det blir långa bucklingsavstånd emellan. Men det var bara en kort kommentar på det. Nu ska jag gå över lite grann på saker som är kanske lite mer connections anpassade. Här har vi nu en knutpunkt som jag skulle vilja kapa och fixa. Och jag tänker att vi tar en snabb förvisning här i... Vars tog vi vägen? Så. Det finns alltså olika typer av stödlinjer. Den absolut vanligaste är stödlinje i punkt. Man klickar på en punkt någonstans där den snappar fast och så anger man en riktning på den linjen. Då blir det en oändligt lång konstruktionslinje som har utgångspunkten där vi klickade och sen strålar den iväg åt båda håll med angiven riktning, eller att vi kan klicka på två punkter och så skapas det en linje emellan. Stödlinje parallell, då utgår vi från en befintlig sida eller en befintlig kant eller en befintlig linje, klickar vid eller på den linjen och så ger vi ett mått hur långt ifrån den kanten eller den linjen vill jag ha min stödlinje. I det här fallet så har jag klickat på elementsidan och så säger jag att jag vill ha 20 mm avstånd till min stödlinje. Så då blir det så. Och anger jag ett negativt värde på avståndet så byter den sida, för den här pilen indikerar vad som är positiv riktning. Klickar jag till vänster då kommer pilen att peka åt andra hållet och då blir det ju också olika tecken vad som är plus och minus. Men pilen indikerar alltså positivt, vad som är positivt. Normal, två punkter och så får vi en vinkelrät linje i mitten av de två punkterna. Alltså en normal till den linje som vi har klickat i. Cirkel i punkt är vanligast. Ange en punkt och en radie. Eller, här kan man också klicka i två punkter efter varann och då skapas det en cirkel. Och då blir radien avståndet mellan de två klicken. Stödcirkel i två punkter. Man klickar på två punkter och anger en radie eller bara klickar sig fram. Tre punkter, då blir det den cirkel som man kan skapa av de där tre punkterna. Det är ju inga konstigheter. Stödlinjefunktionerna hittar vi i verktygslådan. Stödlinje i punkt. Där och så säger jag att jag vill ha en horisontell linje, anger jag vinkel 0. Vill jag ha en vertikal linje så anger jag vinkel 90. Och vill jag ha en linje som går emellan så där så kan jag klicka på dem. Parallell, klickar jag vid kanten här och så säger vi att jag vill ha 50 mm utanför. Så klickar jag vid kanten och skriver minus 50, då hamnar den där. Men jag kan också göra så att jag klickar lite ovanför, då blir det alltså 50 åt det hållet och då skulle det negativt hamna utanför. Den där är ganska tacksam att använda. Sätter jag nolla givetvis, ja, men då följer den ju den kant som jag stod mot. Normal, den här används ju inte jätteofta kanske, men
ibland så är man ju kanske sugen på att ha ett en vinkelrätt linje. Sen kan man ju ta den och flytta den. Den kommer ju att behålla sin riktning. Så då kanske jag har någon nytta av den ändå. Men det kanske är den som används minst av stödlinjerna. Cirkel. Antingen klick och skriv 50. Eller klick och klick. Stödlinje två punkter. Klick och klick. Och så ser vi då att jag kan ju klicka fast den någonstans. Eller så skriver jag radie 50, då blir det det. Annars kör jag klick och klick. Och så kan jag klicka fast den. Och tre punkter. Ja, men det är tre punkter. Det går inte att göra så mycket mer. Så. Sen hade vi det jag egentligen skulle komma till. Redigering av polygon. Ska göra en liten YouTube-film här också. Det finns tre sätt att manipulera en form. Man kan infoga en ny punkt och man kan flytta en punkt och man kan ta bort en punkt. Infoga, ja men det kan man göra mellan två befintliga punkter. Flytta, det kan man göra med alla punkter. Och ta bort, det är alltså att man tar bort en punkt från ett polygon. Ändra punktserie, det är alltså mest vanligt i kapskäret. Den här ska jag visa då. Att man kan gå från det kapskäret till ett annat. Genom att flytta punkter. Här är då en liten demo på hur det kan se ut. Det här är det jag ska visa sen. Jag vill alltså uppnå den här kapet utifrån det här. Så när jag markerar ett element så får jag de här små ringarna. Och det är de punkter som jag kan jobba med. Så först infogar jag en punkt. Så att jag får en ny brytpunkt att flytta. Och sen kan jag flytta den dit jag vill ha den. Då har jag manipulerat det ena elementet, men det andra är ju fortfarande inte okej. Det krockar ju med det där. Så då får man helt enkelt gå in på det elementet och göra motsvarande. Här behöver jag ju inga fler punkter, jag behöver bara flytta den som jag hade. Så när det är gjort, då har jag manipulerat de där polygonen. Man kan också rita sina polygon. Och det gäller ju främst när man ska rita mönster eller laskkonturer. Det är inte så vanligt att man ritar mönsterområden. Man använder ofta de som erbjuds, men man kan rita egna. Laskar också kan man använda lite funktioner, men ibland så är det punkter som man kanske tycker är onödiga som man vill ta bort från ett polygon. Eller att man helt enkelt vill rita sin egen kontur utan att använda någon funktion. Så då ritar man klickar man i sin punktserie och avslutar med enter, så behöver man inte exakt hitta avslutpunkten där man börjar, utan då sluter den polygonet automatiskt. Det här är då ett mönsterområde som Statcon har gjort som förslag, men tycker jag att jag vill skruva till det lite grann och ha lite mindre område så jag kan koncentrera mina förbindare på ett bättre sätt, så kan jag välja att rita ett eget område. Antingen genom att rita det helt från början eller att använda de befintliga punkterna och infoga fler ifall det behövs. För laskar, ungefär samma sak. Jag kan utgå ifrån en befintlig lask och använda mig av flytta och infoga punkter. Men jag kan även rita en lask med en fri geometri. Och då hamnar vi i Statcon, hade jag tänkt. Här har vi då det här fallet. Det man ska veta när man jobbar, här ser vi då de här punkterna, de här ringarna indikerar de punkter som finns i det objekt jag har markerat. Tittar vi på den här, så det här är ju, vi kan ju inte hamna i ett läge där vi ändrar på dimensionen. Jag kan ju inte flytta den hit ner, då skulle jag få ett jättekonstigt element. Om jag skulle ta den här, anpassa kapskär och flytta den här punkten hit. Det går ju som inte riktigt. För då har jag ju manipulerat själva tvärsnittet. Så de här ytterpunkterna, de går bara att flytta i längsled. Så om jag vill använda den där punkten och flytta den, så kan jag bara flytta den därifrån
till dit. Då har jag ju behållit samma riktning på den här strålen, men jag har ändå flyttat lite grann. Men här behöver jag ju nu också lägga till en punkt, för jag måste ju kunna få ner den här dit. Ja, jag skulle ju rita någon stödlinje förstås. Jag hade ju min fusklinje där, den röda. Men jag ritar några stödlinjer här bara. Så, då har jag skapat mig de här punkterna. Här måste jag nu infoga en punkt. Och då frågar statkon efter punkt 1 och efter punkt 2. Och då får jag punkt 3. Men den vill jag ju ha hit ner. Så då får jag helt enkelt ta och anpassa kapskär och flytta den punkten därifrån till dit. Då är jag klar med den. Och så kan jag ta den här, anpassa, flytta punkt därifrån till dit. Och i statkon, då kan jag ta bort dem där också så ser vi vad jag har gjort. Så, i connections så har ju ett element har ju en kapskärsinformation. Och i normalfallet så är den autorang, det vill säga den kapar sig automatiskt utifrån förutsättningarna. Men när jag har använt mig av en anpassad geometri så då finns den sparad här, så kan jag växla tillbaka till anpassad. Men då måste jag göra det på kompisen också så att de har samma förutsättningar. Så kan man manipulera lite grann punktserier och lite grann om hjälplinjer. Sen finns det ju de här linjerna som är linjer som blir utritade och som blir på ritningar och allt sånt. Den här röda till exempel, det är en sån. För de här kan man då ange om de ska vara heldragen eller sträckad och vilken färg den ska ha. Så då kan man göra hänvisningar eller vad man nu vill göra med de här ritade linjerna. Så kan jag ta bort den där, ta bort linje. Så då har jag den röda borta. Och det gäller ju för cirklar också och text och så vidare, men det kanske ni känner till. Jag pratade om kapskär. I Statcon Connections så jobbar man ju med knutpunkter. Och då är ju kapskären ganska centrala för att mönsterområden och annat ska stämma överens. Så att man inte spikar där man inte får på grund av kantavstånd. Normalt sett så behöver man inte manipulera kapskären på annat sätt än att man talar om vilken rank elementen har. För de kommer att rankas. Ju lägre rang man har, desto mer har man att säga till om. I det här fallet så har den här 0, medan den här har 1 och den här har 2. Och det innebär att när de här elementen läggs ut så börjar vi att lägga ut den här elementet. Det här är ju en ram, så den här har liksom ingen kapskär. Den är bara någonting som alla andra element ska förhålla sig till. Så det här elementet, det finns ju alltid. Sen placeras den där ut eftersom den var rank 0. Och sen den där som är 1, då måste ju den respektera både den här och den här och skära in sig i den i det området. Och sist den där, så måste respektera den och den. I just det här läget så hade den staven och den staven kunnat haft samma rank. Det hade inte spelat någon roll, för de träffar aldrig varann. Men säg att vi hade satt samma på de här två. Men markera båda de här och säga att båda de här har rang 1. Då skulle de dela på kapskäret. För då liksom, då är det ingen som bestämmer över den andra, utan de träffar varann här och oj, då får vi ta och dela på kakan som är kvar. Går jag då in här igen och säger att den här är 0. Då är det den som dominerar. Och vill jag då, nu har jag ju ritat såna här fusklinjer här för att se vad det är jag vill åstadkomma. Det hade jag också kunnat göra med stödlinjer. 0. Och så klickar vi oss dit. Och så 90 grader. Så nu vill jag alltså manipulera det här elementets kapskär. Just nu är det i autoläge. Den respekterar alla förutsättningar. Men jag går in. Anpassar kapskär. Och här inser jag ju att om jag flyttar punkt. Den till dit. Ja, men det räcker ju inte. Jag måste ju även ha en punkt emellan här.
Så jag går in och infogar en punkt mellan punkt 1 och punkt 2. Då får jag den. Så. Och så kan jag gå in här, anpassa, flytta därifrån till dit. Då har jag skapat den yta som jag hade tänkt mig från början. Nu är ju det här inte relevant på något sätt. Ingen skulle komma på den här tanken och bygga så här. Men principen. Nu ser vi att den är lite tom, den här vyn. Och det är för att nu använder jag en profil som jag kallar för stödlinjedemo. Så hade jag nu haft min statcon default så hade den sett ut så där. Men om jag ändå snabbt vill gå in i min stödlinjedemo så hade jag haft det där sparat. Och för här vill jag inte se några laster och så. Det kan man ju tycka framförallt i connections att ibland så kanske man ser en massa skit här som man inte är intresserad av. De här kraftpilarna i bakgrunden kanske bara stör. Och då kan man ju faktiskt göra ett sånt schema som att välja att ja, men jag tar, ska vi säga, jag ska ta bort lasterna. Så. Då ser jag inte de där kraftpilarna. Och är jag nöjd med det, ja, men då kan jag spara det här då som en profil utan kraftpilar eller vad jag nu väljer att kalla den. Men så då har jag den vald, så då är det väldigt enkelt att växla emellan de här. Det är det som är syftet med de här profilerna. Om jag nu har en lask här som jag vill rita så kan jag helt enkelt välja att rita kontur och då får jag bara klicka mig runt här. Då kan jag ju göra på olika sätt. Jag kan ju bara chansklicka som jag gjorde nu. Eller att jag med stödlinjer skapar upp de brytpunkter som jag tror mig behöva. Eller använda punkter som redan finns. Men man har alltså full möjlighet. Och när man har ritat en sån här, ja, men då har man ju fortfarande den här möjligheten med att ta bort en punkt som man tycker är onödig. Till slut har man ju lite för lite punkter så det blir ingenting kvar. Men då har man full möjlighet att göra det. Så börjar vi närma oss slutet. Vi har lite grann kvar och vi tar den här. Ni har säkert hört talas om det och en del har säkert bättre koll än jag på vad det här är och vad det kommer att bli. Men det som är på gång är ju en uppdatering av Eurocode-paketet. Och det har ju hållit på ett tag. Det har ju varit nya tidplaner flera gånger om. Men de börjar väl närma sig någon typ av samförstånd. Det har varit många möten och många diskussioner. Tåggången är ju så att basnormen måste ju vara framme först. Och den måste ju vara framme i alla sina delar innan den går att använda fullt ut. Så den ska vara färdig. Och så sen så ska ju de nationella anpassningarna göras och de kan ju liksom inte göras förrän basnormen är klar. Så det arbetet pågår parallellt och min gissning, ja precis, alla normer måste ju vara klar. Man får inte liksom cherrypicka någonting här och ta det bästa från den gamla och den nya och liksom dra ihop det utan det är en eller den andra. Och gissningsvis så är det väl där någonstans vi kan hoppas på att det ska slå igenom i Sverige med anpassningarna. Jag tror inte att någon kan ge ett exakt datum på det. Men det jobbas på och alla vill väl bli färdig med det där, tänker jag. Det kommer ju att vara en övergångsperiod. Jag vet inte hur länge, men jag antar att den är inte allt för snäv. Och grejen med övergångsperioden, hela den här övergången blir ju lite grann avhängig av vad man kommer fram till. Om det visar sig att man helt plötsligt kan göra mycket mer ekonomiska konstruktioner, att man kommer på att ja, men den här KCR-faktorn för skjutning av trä, den var ju helt befängd. Det ska ju vara något helt annat, vi ska få mycket bättre värden. Så att den nya normen skulle tillåta betydligt snäckrare konstruktioner så att det blir att byta så fort som möjligt. Men är det tvärtom, då är ju känslan att man kanske vill hänga kvar i den gamla lite längre då. Så det får vi väl se. Och vad innebär det för statcon? Ja, vi har börjat. Vi har börjat utifrån de här förhandsnormerna som de brukar inte skilja sig allt för mycket. Så att det är väl ingen jättestor skillnad på
förnormen kontra det som sen blir färdigt. Men vi har börjat med basnormen på lastsidan och vi har gjort stålet och vi har gjort delar av trä. Sen blir det ju lite stegvis implementation baserat på vad man kommer fram till. Det har ju att göra med nationella anpassningar givetvis. Men sen är det ju de här lite specialgrejerna som svikten. Vad händer med beslag? Behöver de göra om sina ETA:n för att passa den nya normen? Eller kan man, finns det, är det i regelverket beskrivet så att det är karaktäristiska värden som är framtagna mot förra generationen är vedertagna och kan användas i den nya generationen? Ja, men då kanske det blir mindre på deras sida. Men det vet man inte riktigt hur det där, jag vet i alla fall inte riktigt hur det där kommer att se ut. Men risken är ju att det kommer att släpa lite här som vi är beroende av för att kunna flytta funktionaliteten. Precis, det här med ETA:erna, kommer de att behöva uppdateras eller kommer de att fungera? Om man ser på en masonitprofil exempelvis så kanske de karaktäristiska värdena som är framprovade fungerar, men det kanske finns andra delar i ETA som påverkas, men det vet de bättre än vad jag vet. Men det är såna här lite gråzoner där man inte riktigt vet vad det kommer att innebära för vår del. Det kommer att läggas till som nya normer i Statkom vart efter, där den gamla normen kommer att finnas kvar, för man kommer ju ha gamla projekt som man kommer att behöva vilja öppna och köra. Så att när det liksom är, när den svenska anpassningen mot nästa generation är klar, så kommer det då finnas två svenska flaggor, en som pekar mot den gamla och en som pekar mot den nya. Och har man svensk norm på sitt avtal, så då får man ju givetvis den svenska varianten av Eurocode 2.0 också. Det är ju självklart. Och det gäller ju då alla normer. Att har man den landsnormen, så får man ju med sig båda. Sen kommer vi att erbjuda möjlighet, som det ser ut nu i alla fall, att öppna upp för att köra den här PREN-normen för våra användare, för de som är intresserade och kika. Och det skulle ju vara bra för vår del också att få lite feedback. För det är ju en del tolkningsfrågor och sådär som kanske måste landa lite. Och då är det ju bra om vi kan få någon typ av samförstånd mellan oss och våra användare i alla fall. Så det kan ni kontakta supporten om ni är intresserade av det. Det går ju inte idag, men från och med nästa version så är våran tanke att det ska kunna gå. Och då blir det då en typ av testkörning av den normen. Det är ingenting man bör använda skarpt. Och med det så är vi klara med det vi hade tänkt gå igenom. Så när som på att Claes ska få runda av det här kalaset. Så jag lämnar över till dig, Claes. Tack, Kent. Och tack till alla som har varit med på den här användarträffen. Men innan vi avslutar helt så tänkte jag informera att vi kommer att ha en klassrumsutbildning i Stockholm den 10 oktober. Så vill ni anmäla er till det, så kan ni kontakta mig eller Kent eller Isak, så hjälper vi er. Och för de som är i behov av en mer företagsanpassad utbildning, så kör vi ju webbutbildningar kontinuerligt efter förfrågan. Så tveka inte att kontakta oss om ni har några funderingar. Så då får vi avsluta här och önska alla en trevlig helg.